Stendal. Och så öppnas upplägen och det är mål. De liksom faller isär där, Vänersborgs försvar, och till slut så är det ju inga problem för Villa att ta ledning med 1-0 i den här matchen. Ja, det är ju knappast en Villa-spelare som slår ut bollen i det där läget. Det måste ju vara en Vänersborgs-spelare som är sist på att det skulle ha varit en hörna för Vänersborg. Men det blev det inte. Felix Persson här istället då, in i straffområdet. Och in med bollen till Johan Löfstedt, tror jag det är, som gör 2-0. Där upp. Hållet Sällström som spelar vidare direkt. Och här kommer de med två stycken Villa-spelare och det är Tim Persson som gör 3-0. Sätter de igång spelet snabbt här. Skulle behöva en reducering. Tim först gör en jättefin räddning. Ja, går lite grann emot. Vi vet ju att de har kvaliteter. Löfstedt. Nu vill jag avsluta. Verkligen, Tillfors med jättefin räddning. Felix Persson. Till Tim Persson. Nu är det ledet på andra sidan. Ja, det blir ju helt öppet igen. Oj, vad fint spelat. Joel Broberg med 4-0 för Villa Lidköping. Särström. Till Karlsson. Edlund. Oj. Ja, det är otroligt. Det är ju ingen vinkel kvar där, men den sitter ju. Kan man ju också tycka att det skulle vara lite bättre drag. Här är läge för dem att få jubla lite då, men Sällströms skott. Martin Karlsson. Och in med bollen mitten, man tar den vägen. Som leder fram till hörnan då. Skottet kommer i mål. Ja, där kommer det mål. Och det är Emil Wiklund som gör sitt 18:e mål för säsongen. Så. Får igång publiken lite också. Joel Broberg. Sällström. Ja, det är ju en sån fin passning, men det är bortdömt. Så ser vi på reprisen. Herndal slår åt sig bollen. Kommer ett skottläge. Oj, också. Det är riken räddning utav Kyllenen. Men det hjälper ju inte när man gör mål på returen. Och då är han ju där. Och dyker upp som gubben i lådan som har gjort så många gånger, Tim Persson. Och vilken fin räddning igen. Och på returen så är det avvinkat Rossar. Och den hamnar hos Holopainen. Vilken nedtagning. Och det är mål för Vänersborg.